Fuckat upp alltså. Jag vet inte om vi är med i sändningen, säger vi det? Där blir det mål, ja. Japp, då har vi med. För dagens semifinal har Joel Fritz, Rimbos tränare, på sig kostym. Jackan, helt enkelt. Han ser redo ut. Så det är fängt om du kan coacha egentligen alltså. Det blir kul att se om Ebba har kommit fram till något taktiskt drag här för att kunna lösa Rimbos spel. Ja, det är inget fel på den starten. Nej. Nu gör ju Rimbo ny grej. De spelar offensivt där. Har de inte gjort innan. De har backat hem och spelat safe. Alltså. Hur orkar de killarna egentligen? Ja, men de har gått och slappat här nu och tagit det lugnt och spelat smart här nu. De kan vi inte orka kvar här. Vi får se här nu. Vi har spelat första matchminuten och det är alltså Rimbo som är ledning över hos Svartborg. Man har inte råd att göra tekniska fel, för det är någonting Rimbo aldrig gör, så är det tekniska fel alltså. Det är inte ofta Rimbo tappar boll alltså. Kent Tobing har bollen, ser vad han gör med den. Släpper långt till Jeff där, så Fredrik får den. Nej, lurigt. Han skjuter hajarklacken, Joel Fritz. Coachen är Rimbo, han skjuter den där. Man kan lugnt säga att Rimbo är publikfavorit i årets beachhandbollsturnering här i Århus. Ja, det är ingen högoddsare på det, det kan man säga. Och att de spelar så här bra tillsammans fick vi då förklarat för oss när vi intervjuade Jeff Tolbring att de har spelat sedan de var 4-5 år. Och då vet man ungefär var man ska hitta varandra, eller hur Johan? Ja, det är helt övertygad om. Osamboll. Nummer 15, Fredrik Nilsson. Solen är med oss. Ja, det är Rimbo är med oss. Århus är med oss. Ja, det är nu det ska avgöras. Fyra, tre, Århus gör mål. Kanske inte Jeff kastar bollen här. Jag trodde det var en bra läge för det. Har vi bollen till... Nummer 4, Fredrik Johansson. Ja. En duktig vänstersexa. I vanliga fall också. Johan, du som har koll. Rimbo spelar i division. Många av de här spelarna spelade i Skåne förra året, men bara lyckades tillbaka till Rimbo. Jag tror samtliga spelade i Skåne förra året. Vi gick tillbaka till Rimbo under säsongen där, av någon anledning som jag inte vet. Annars spelar man med division 3, och kan man gå till division 2 nu med det här gänget, det är möjligt. De besitter onekligen stor talang. Ja. Jag tror till och med att Jeff har gjort 22 mål och 23 mål i en division 3-match uppe i Stockholm en gång i tiden. Det var tränarskan och hörde det ryktet. Århus är med i matchen. Jajamän. Riktigt med tveksam mål med sig Rimbo här. Alltså. Bra spelare har tur, så är det. Bra spelare och Ken igen. Nummer 4, Fredrik Johansson. 7-4. Yes, so slap! Kom igen, om inte Ebbingen går av och spelar offensivt snart man gjorde förra matchen, alltså han har resultat. Det är mycket bättre att göra det nu igen, alltså. Det känns som att de måste göra någonting, framförallt sekta lägena. Och det gör de här. Det gör de bra. 7-5 till Rimbo, Rimbo i anfall. Nu sätter Kristoffer Björklund i läge som han gör nu, han är het där, alltså. Han gör det bra, Kristoffer Björklund, han är bra procent. Precis. Vi ska inte stöta en centimeter på Torbjörn till att börja med oss. Igen alltså. Han vill bara ha på sig en spelare och släppa bollen. Det har han alltid gjort alltså. Nu blir han straffad. Vi hade 8-5 och det var genom Kent Torbjörn som gör 9. Årets målvakt hinner inte tillbaks. Ja, de spelar bra flyt, de har en bra stimma, så de är...
Jag står där för att göra det ofta. De har bra resultat på det här. Så de mål varenda gång och bara låter båden gå till Björklund. 4 minuter och 30 sekunder kvar på länken. Hej! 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 Ja, säger Rimbo bara chansen med japaner och så. Det vet vi inte. Det är Rimbo-mål. Fredriksson 10-7. Ja, allihopa. Fortsätt att klappa hela takten. Hela tiden nu. Takten, klappa, klappa. Det är straffkast. Ja. 10-8 och det är fortfarande bra match på en match alltså. Oj, han missar målet. Han missar då straffen. Rimbo får chans att gå för, ifrån ordentligt. Det är 4 minuter kvar. Ja. Ja. Vi säger här. Bra räddning. Han börjar med rädda där. Bra målvaktsbyte. Fingertoppskänsla av Ebbinge. Ja, onekligen är så att Rimbo behåller det lilla övertag man fick i början. Ja, de gör det. Helt åtta här nu. 3 minuter kvar, 11-8, Rimbo i anfall. Det är mycket tisseltasse på banan. Det kommer säkert någon här dubbeljapan med tysk volt eller sånt här, jag vet inte. Nej, det är inte. Spelar fortfarande Rimbo i lägen 11-8. Rimbo klockar Rauhus Hamburg. Fint inspel. Ja. Fredrik Johansson gör 12-8. Fin känsla när man ska släppa bollen vidare när försvarsspelaren lägger armarna på. Så är det bara att släppa bollen vidare. Det här straffas Rauhus trots att man har gjort mål. Här har han tillsägare, så får jag Nilsson. Han ska inte slänga bollen, han ska inte chansa nu, han ska hålla i den. Det är... Eller också är det så att de vill upp i anfall och bjuda på något fint. Så kan det vara, ja. Räddning. Det är säkert mer än halva sanningen det du säger. För nu kan ni börja spela lite mer. Vad står det? 2 minuter kvar av matchen, Åhus i anfall. Frikast. Klappa händerna. Straff igen. Lobb. Nej. Nummer 11, Ola Månsson. 13-10. 1-30 kvar. Ja, det kan bli tufft här. Krävs en räddning. Ja, hon chansen faktiskt. Det kan vara det som Åhus behöver. Vi får ett extra anfall här nu. Det gäller som sagt att själva göra målet. Och då... Då räddar han Tolbring och straffar Åhus med direkt mål. Långt är hon åker där. Sista 14-11. En minut kvar. Sista 50 sekunderna av publiken, vi får klappa igång. Och Rimbos anhängare ställer sig upp naturligtvis och hyllar sitt lag. Det känns som alla är anhängare till Rimbo idag alltså. Alla står upp. Kommer en japan som inte lyckas, vad jag säger, jag vet inte, men vi ser ingenting på tillfället. Vi har 20 sekunder kvar. 15 sekunder. Rickard avslutade som inledning. Vi har 5 sekunder kvar. Hej! Nummer 11, Ola Månsson! 14, Rickard mot Borg. Och man kan säga att Rimbo slarvade bort en klar tremålsledning till ett oavgjort resultat i den första semifinalen här på
Här är lite. Kan vi säga att vi får stanna och äta på grund av att vi inte såg någonting? Ja, vi hade ju 200 personer som stod upp framför oss. Och då är det frågan, det gäller att ta rätta uppkasten för att få ett anfall i final. Målvakten långt ut, kan han slå in bollen direkt, man tror. Vem är det som lyckas? Det är Åhus som får anfallet. Åhus har anfallet. Ska vi få se publikfavoriterna Rimbo försvinna på grund av att slarvade bort en tremålsledning? Ja, det är inte likt Rimbo. De brukar inte slarva alls. Alltså. Det är spännande här nu. Vem ska väga ta avslutet? Jag skulle tippa Westen gör det. Han har gjort det innan. Kan jag göra det idag igen? Alltså. Han har tagit många avslut i dyktiga lägen i matchen. Annars. Vem vågar i Åhus? Vem vill bli matchvinnare? Kan det bli passiv snart om de inte vågar? Alltså. Styrmo! Det blir också domaren frikast. Kan det vara för många steg innan? Kunde vara Sturmas. Kunde vara Sturmas. Nu är det viktigt här alltså. Han vågar. Frikast. Frikast igen. Ska Rimbo lyckas försvara sig och få en chans i anfallet? Eller? Avgör vi här. Stolpen! Rimbo i anfall. Rimbo i anfall. Stolpskott. Och... målvaktsräddning! Domaren blåser straffkast. Det står i ställa och slåpa. Och då är frågan... ska denna semifinal avgöras? På straffkast går Rimbo vidare. Efter att faktiskt slarva bort en tremålsledning skapar man ett sudden death mål på straff. Allt för spänningen, Johan. Det här är beachvolleyn som bäst, kan vi säga då. Va? Vilken tillställning. Joel Fritz, Rimbos tränare, går ner och ber. Man kan lugnt säga att väldigt många i publiken är nöjda med att Rimbo är vidare. Och ja, första finallag i årets herrelig. Jag tycker vi ska ge Åhus en kred här. Alltså. De har ju verkligen skakat Rimbo här. Alltså. Och hur stor chansen när Rimbo slarvade och gjorde tre snabba mål, skapade sudden death. Och försvinner ur turneringen med flaggan i topp, måste man säga. Ja, det får man verkligen säga. Sen får vi fejl in som straffläggaren har en låg. Han går fram i skatt och slår in den här straffen som är ganska viktig. Och det är lite pengar i potten om de vinner, är det inte så? Nu kan man sitta igen. Ebbingen går kring och smålar och ser ganska nöjd ut i dag. Han skakar ändå på huvudet. Ja, han gör det. Ja. Någonting händer där. Han är inte nöjd med straffen här. Alltså. Han är inte nöjd med straffen. Ja, publiken hyllar Åhus efter en fin insats i årets herrelit. Är de klart värda? Klart värda. Samtidigt som det var slarv av Rimbo i... matchen så var det... kan vi säga kanske till och med, eller? Ja, trodde de att segern var klar där, men Åhus tog chansen, fick ett avgörande i sudden death, missade anfallet, Rimbo avgör på straffkast i sudden death. En hedrande tredje plats. Definitivt. Men tack vare det wildcard så är det riktigt bra, eller hur? Kan man säga. Kan man säga. Ett lokalt wildcard, Ett lokalt wildcard, definitivt. Oerhört lokalt.